Tjena, tjena, Youtubare. Nu har vi en ny Fotomicke-film. Tjena, Fotomicke här. Hej, hej, hej. Ja, idag så är det väl lite planering och sen är det studentplanering. Så det är väl bättre att vi börjar göra i ordning mina grejer. Jag ska väl ha lite blixtar och kameror och allt möjligt. Kanske en ny skjorta. Jag kör med skinnbrallor idag. Ska vi se. Q417 använder jag när jag kör i studio. Sen måste vi ha en kamera också. Var är en kamera? Ja, men här är väl en kamera. Ja, den har åkt motorcykel idag. Jag kör ju motorcykel varje dag här. Även om det regnar idag. Det är lite smådugregn, men det gör ingenting. Här har vi då allt möjligt. Ja. Vi tar väl en... Den här kanske, den passar bra idag. Den... Men det var en liten lång glugg där. Det måste... Alltså, nu bryter jag. Ja, bryter. Tagning två. Ja, det här var ju en bra glugg. Då tar vi den. Det är en, ja, vad är det? Kan det vara en 85 mm? Eller någonting? Eller 24-70, det vet man aldrig. Och det där är någonting också. Det var ingen aldrig. Men, vi måste ju ha lite minnesfort. Men där Micke, det där var mycket minnesfort. Nej, det var lite. Var så alla andra? Jag är orolig, jag har borta en massa. Ja, där har jag också ett par stycken. Men det är borta. Mera minnen. Men jag får väl leta, jag har väl i någon annan väska. Då går vi och tittar i en annan väska. Där har vi också, nej, de är borta. Det betyder att jag har borta en massa minnen. Sådär, nu ska vi se här, Fotomicke-filmen, episod nummer 1. Ja, tjena Fotomicke, jag tar på mig min think tank som jag alltid har på mig att fotografera. Det är perfekt. Ja, jag kommer åt alla mina grejer där. Och sen tar jag väl någon D7 eller någonting. Och sen måste jag framförallt ta på mig denna kända grej som jag alltid har i mina Youtube-filmer. Black Rapid Strap. Så, och så kör vi en liten säkring där. Så att vi inte tappar det. Så här, så är den klar. Vi hörs.